Tjena, tjenare! Ankfan, a.k.a. Swedak, a.k.a. Duke Duke. Jag välkommen tillbaka till Last of June, Last Day of June, där vi hoppar in i handlingen direkt. Den där jäkla ungen, han har dödat min fru. Nej, han lekte med en boll, bollen stod ut på vägen, jag kommer körandes med min fru. Jag hamnar rullstol och frugan dör. Så att jag är inte så jäkla glad på den där ungen. Vi har försökt ändra på tiden lite grann. Det gick inte så jättebra, så att vi ska testa igen och se, för vi kan rewinda. Jag gjorde någonting fel, och det var, jag lärde mig att det är hundens fel att min fru är död. Och mess with my wife, och jag skiter i om du dör eller inte, ungjäkel. Så att, ja, bort med den bilden. Kan vi hoppa över här? Vi gör ett nytt försök. Och så ska vi se om vi kan göra någonting annorlunda. Vi ska inte låta hundkraken ta... Ja, nu hoppar de över. Åh, vad skönt att vi slapp att göra om allt. Men vi ska inte låta hundkraken ta... ta bollen. Där är han. Kan vi inte bara kasta bollen i huvudet på honom sen? Så att han ramlar ner. Är allting? Ja, nej, men den är ju nedvänd. Så att det här har vi ju tittat på. Han saknar sin kompis. Men det är ingenting jag börjar med om. Här har jag stått och kastat 50 gånger. Utan att träffa. Ja, jag tror inte det går. Om jag ska vara ärlig. Den är fortfarande... Den här, man tar lite såna här bubblor. Och låser upp lite minnen. Men... Jag kan inte ta just den. Jag vet inte varför. Så att vi ska... Utan att låta hundjäken ta bollen. Alltså det är så sköna röster. Jag gillar spelet. Det handlar liksom om hur långt kan man gå för sin kärlek. Och jag skiter om jag ska döda hela byn här. För att frugan är allt för mig. Vi ska inte leka med den där fule ögonlösa bulldogskraken. Med tänder större än... talar jag sett så stora tänder. Men därmed så såg vi lite saker här man kan kasta den där bollen på. Men det viktiga... Vi kommer inte över här, va? Nej. Inte där heller. Ja, det viktiga är att han inte får bollen. End the day. Nej, du får inte ha bollen. Så är det bara. Nu ska vi... Gå på upptäcksfärd. Och... vi kan göra så här. Jag gillar det här destruktiva. Men kan vi inte använda bollen för... Nej. Okej, så där är lite saker att göra här. Jag måste göra någonting annorlunda. Vi kan sprinta, ja. Det hade jag glömt. Vi kan göra någonting annat. Där är det bollen ramlar ner. Och oopsie daisy. Helt plötsligt. Åh, här har vi inte varit bara. Oopsie daisy så. Oh! Blopp. Så är det bara. Så. Ja. Kommer det en bil. Och. Allt skiter sig. Vi ska prova gå lite ett annat håll då. Vi ser, det måste vara någonting annat vi kan göra. Om vi kastar på krukan, blir han arg och skjuter ungen då? Menis. Dennis the Menis bör han heta. Man kanske har lite copy. Oh. Vill du leka med bollen? Det vill han inte. Skjut bollen då, så kan hunden inte... Kan vi kasta ner ett äpple? Hundar får inte vara här till exempel. Det är ju väldigt positivt. Vi kan inte leka basket i fågelholk. Oh, jäklar. Det var jäkligt nära ungen. Du är inte klok. Gubbjäkel. Så där är mer. Okej, okay, väldigt mycket hundförbjudet. Så, självklart. Ja! Tänk om vi kan ge honom utegångsförbud. Vill du leka lite? Nej. Klart hon inte vill. Hon är ett rövägg. Vissa skulle ju säga rötägg. Men det heter ju rövägg. Egentligen.
Men det måste vara mer. Det måste vara mer. Vi kan göra. Vi kommer inte in. Där inne är en sådan. Men då måste vi ta oss in där först. Och det är en massa lådor av vägen. Och ungjäken kan ju inte hoppa. Han kan inte klättra. Han är... Vänta, där. Där är en grind där. Men här är en grind här också. Men kan hon hjälpa mig att öppna den? Nej. Banana bitch höll på att säga. Så får man inte säga. Vem är det som sitter och säger såna saker? Fy på er. Nu är vi ju nästan tillbaka. Här är ju... Där är hundjäken. Här är gammelgubben här uppe. Han står och tittar på blommorna. Ni vet vad det betyder. Jag kan fortfarande inte ta den. Jag ska se. Vad händer om vi gör så här först? Går han och ställer den upp? Ja, ja. Spurta, spurta, spurta. Ta repet, ta repet. Och sen gör vi så här. Yes! Framsteg. Ja, för att vi vill ha den. Om vi får tag på... Oh shit. Om vi får tag på den... Så tror jag att han leker med den istället för bollen. Vilket innebär att frugan kommer att överleva. Den kunde jag inte ta än. Jag vet inte varför. Oh! Nice! Ja! Oh. Hej! Vad gulligt! Kan inte göra någonting här. Nej. Explore. Ja, alltså det där gillade jag. För att jag är ju väldigt stolt över att jag alltid utforskar spel. Men hur tusan ska vi... Jag ser ju inget sätt att... Hur många är det? Jaha, vi kommer ju inte upp där igen. Men nu kan vi öppna denna grinden. Och då kan vi springa upp och ta bollen. Ja. Sicken fantastisk hjärna jag har. Där är bollen. Inte för att skryta, men... Alltså, han flyttar på den. Vad händer om vi tar denna? Som står på en sån. Det går inte. Han vill inte leka, det vet vi. Det är inte lönt att fråga. Kanske det hade varit en achievement kommit på och är så sugen på att springa tillbaka. Men! Så, nu! Ner med draken! Vänta, vänta! Nej, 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 nej! Lugn! Jag var redan skulle blåsa väg ut på vägen den också. Var är bollen? Var är bollen? Kan vi inte kasta ut draken härifrån? Nej, jag vill inte glo där igen. Glutte och glane som de säger i Linköping. Och Norrköping. Ja, det heter så. Varför det heter så, det vet jag inte. Men jag har en vän som när jag bodde i Linköping kom och hälsa på mig. Och det är väldigt tydligt att... Nej, vi ska inte leka med den med drak... Nej. Det där är en sån där sista utväg. För det var han som gjorde att folk dog sist. Kan vi ta den här nu? Nej, jag vet inte varför man tycker att jag dem. Vi måste hitta någon att leka med. Någon att leka. Är det här bättre då? Mm? Ja. Men du kan ju, om jag kastar upp den i luften och sen skjuter du. Det måste vara roligt. Alltså, hunden är ju inte så förbannat kul att leka med. Vänta, vänta. Har jag missat någonting här? Ah, man ska lägga någonting där. Åh, det har jag missat. Mm, drake. För du ser ut som en drake. Okej. Okay. Förlåt, du ser inte ut som en drake. Lek med mig nu då. Här går upp till farfar. Är han det? Jag vet inte. Vi sprang förbi honom innan. Men... det verkar... Ingen vill ju leka med den här förbannade ungen, men... Oh.
Den där vill jag ta sen. End the day. Jaha. Ja, men då gör vi det. Se vad... Det kanske är... Ja! Då springer han inte ut på vägen. Eller är gubben så gammal och skräng... Han har nyckel. Tjena, tjenare! Ankfan, a.k.a. Swedak, a.k.a. Duke Duke. Välkommen tillbaka till Last of June, Last Day of June. Där vi hoppar in i handlingen direkt. Den där jäkla ungen! Han har dödat min fru. Nej, han lekte med en boll. Bollen stod ut på vägen. Jag kommer körandes med min fru. Jag hamnar rullstol och frugan dör. Så att jag är inte så jäkla glad på den där ungen. Vi har försökt ändra på tiden lite grann. Det gick inte så jättebra, så att vi ska testa igen. Och se, för vi kan rewinda. Jag gjorde någonting fel. Och det var, jag lärde mig att det är hundens fel att min fru är död. Och mess with my wife, och jag skiter i om du dör eller inte, ungjäkel. Så att, ja, bort med den bilden. Kan vi hoppa över här? Vi gör ett nytt försök. Och så ska vi se om vi kan göra någonting annorlunda. Vi ska inte låta hundkraken ta... Jaha, nu hoppar de över. Åh, oh, vad skönt att vi slapp att göra om allt. Men vi ska inte låta hundkraken ta... ta bollen. Där är han. Kan vi inte bara kasta bollen i huvudet på honom sen? Så att han ramlar ner. Är allting... Ja, nej, men den är ju nedvänd. Så att det här har vi ju tittat på. Han saknar sin kompis. Men det är ingenting jag bryr mig om. Här har jag stått och kastat 50 gånger. Utan att träffa. Ja, jag tror inte det går. Om jag ska vara ärlig. Den är fortfarande... Den här, man tar lite såna här bubblor. Och låser upp lite minnen. Men... Jag kan inte ta just den. Jag vet inte varför. Så att vi ska... Utan att låta hundjäken ta bollen. Alltså det är så sköna röster. Jag gillar spelet. Det handlar liksom om hur långt kan man gå för sin kärlek. Och jag skiter om jag ska döda hela byn här. För att frugan är allt för mig. Vi ska inte leka med den där fule ögonlösa bulldogskraken. Med tänder större än... Ja, jag har sett så stora tänder. Men därmed så såg vi lite saker här man kan kasta den där bollen på. Men det viktiga... Vi kommer inte över här, va? Nej. Inte där heller. Ja, det viktiga är att han inte får bollen. End the day. Nej, du får inte ha bollen. Så är det bara. Nu ska vi... Gå på upptäcksfärd. Och... Vi kan göra så här. Gillar det här destruktiva. Men kan vi inte använda bollen för... Nej. Okej, så där är lite saker att göra här. Jag måste göra någonting annorlunda. Vi kan sprinta, ja. Det hade jag glömt. Vi kan göra någonting annorlunda. Där är det bollen ramlar ner. Och oopsie daisy... Helt plötsligt... Åh, oh, här har vi inte varit bara. Oopsie daisy så... Oh! Blopp. Så är det bara. Så... ja, kommer det en bil. Och... allt skiter sig. Vi ska prova gå lite ett annat håll då. Vi ser, det måste vara någonting annat vi kan göra. Om vi kastar på krukan. Blir han arg och skiter ungen då? Menis. Dennis the Menis borde han heta. Han kanske har lite copy. Oh. Vill du leka med bollen? Det vill han inte. Skjut bollen då. Så kan hunden inte... Kan vi kasta ner ett äpple? Hundar får inte vara här till exempel. Det är ju väldigt positivt. Vi kan inte leka basket i fågelholk. Oh, jäklar. Det var jäkligt nära ungen. Du är inte klok. Gubbjäkel. Så där är mer. Okej, okay, väldigt mycket hundförbjudet. Så, självklart.
Ja, tänk om vi kan ge honom utegångsförbud. Vill du leka lite? Nej. Klart hon inte vill, hon är ett rövägg. Vissa skulle ju säga rötägg, men det heter ju rövägg egentligen. Men det måste vara mer. Det måste vara mer vi kan göra. Vi kommer inte in. Där inne är en sådan. Men då måste vi ta oss in där först. Och det är en massa lådor av vägen. Och ungjäken kan ju inte hoppa. Han kan inte klättra. Han är, vänta, där. Där är en grind där. Men här är en grind här också. Men kan hon hjälpa mig att öppna den? Nej. Banana bitch höll på att säga. Så får man inte säga. Vem är det som sitter och säger sådana saker? Fy på er. Nu är vi ju nästan tillbaka. Här är ju, där är hundjäken. Här är den här gammelgubben här uppe. Han står och tittar på blommorna. Ni vet vad det betyder. Jag kan fortfarande inte ta den. Jag ska se. Vad händer om vi gör så här först? Går han och ställer den upp? Ja, ja. Spurta, spurta, spurta. Ta repet, ta repet. Och sen gör vi så här. Yes! Framsteg. Ja, för att vi vill ha den. Om vi får tag på... Oh shit. Om vi får tag på den... Så tror jag att han leker med den istället för bollen. Vilket innebär att frugan kommer att överleva. Den kunde jag inte ta än. Jag vet inte varför. Oh! Nice! Ja! Hej! Vad gulligt! Kan inte göra någonting här. Nej. Explore. Ja, alltså det där gillade jag. För att jag är ju väldigt stolt över att jag alltid utforskar spel. Men hur tusan ska vi... Jag ser ju inget sätt att... Hur många är det? Jaha, vi kommer ju inte upp där igen. Men nu kan vi öppna denna grinden. Och då kan vi springa upp och ta bollen. Ja. Sicken fantastisk hjärna jag har. Där är bollen. Inte för att skryta, men... Alltså, han flyttar på den. Vad händer om vi tar denna som står på en sån? Det går inte. Han vill inte leka, det vet vi. Det är inte lönt att fråga. Kanske det hade varit en achievement kommit på och är så sugen på att springa tillbaka. Men! Så, nu! Ner med draken! Vänta, vänta! Nej, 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 nej! Lugn! Jag var redan skulle blåsa väg ut på vägen den också. Var är bollen? Var är bollen? Kan vi inte kasta ut draken härifrån? Nej, jag vill inte glo där igen. Glutte och glane som de säger i Linköping. Och Norrköping. Ja, det heter så. Varför det heter så, det vet jag inte. Men jag har en vän som när jag bodde i Linköping kom och hälsa på mig. Och det är väldigt tydligt att... Nej, vi ska inte leka med den med drak... Nej, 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 nej. Det där är en sån där sista utväg. För det var han som gjorde att folk dog sist. Jag säger hej då. Det var ju den där lilla lämna tillbaka saken bara. Jag tycker synd om henne. Oj, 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 oj. Nej, men vi kör en stund till. Här var det. Jag var beredd med en tur och knäppen. En turknappen, det är den med en pil som går neråt och åt vänster. Det är en turknappen. Alltså jag gillar ändå hur spelet ser ut, även om det typ ter sig lite suddigt så. För att det är ändå... Kan jag inte få snurra på kameran?
jag ska se hur länge hon orkar bära på den. Skit i att flytta, stanna. Ett mysigt hus egentligen. Lite spartanskt sådär. Okej, jag kanske skulle... ställt ner den här någonstans. Eller ska vi leta efter... Åh, oh, vad mysigt här är då. Jag vill titta på hela huset. Jag vill lite husesyn. Kan du inte bara putta på den? Nej, men... då vet du faktiskt... Oh, släng ut den där. Då vet du faktiskt inte riktigt vad jag ska göra. Om du inte kan ställa ner den... Jaha. Så lätt var det. Så, kommer den att blåsa igen nu? Kommer den att göra det? Oh. Så. Jaha, var det sista? Så håller han på. Nej, den är låst utifrån. Haha, ungjäkel, du har glömt den. Med bollen. Bollen! Ja. Okej, okay. Vi behöver en kratta eller någonting. Tror jag. Eller fixar du det? Ta det för sig. Nej, men jag har en idé. Om du ställer ner den här. Så håller vi inne shift. Så vi springer runt. Det hade varit kul att kunna hoppa mellan karaktärerna nu. Kunna vara den här lilla ungen. För nu är ju öppet till honom att komma in där. Så. Tada! Jag står inte varför han är grind på utsidan så att man är tvungen att gå runt. Jag vet inte. Men ska du upp den till bilen här? Jäklar vad hon går. Akta, akta, akta. Oh, lugn. Uh-oh. Där. Ja. Den ska vara där, men det är ju uppenbarligen att hon inte kan bära när det är löv. Ska vi köra fram bilen lite? Kan vi göra det? Ja, jag vet att den ska vara där. Ja. Det är ju löv ju! Hur ska vi göra det? Hur ska vi göra det? Alltså, min svenska är ju så... Idé! Ska vi se här. Där är en kratta där. Och då borde den... Så, då tar vi den här. Kan vi kratta här också? Oh. Och de bara försvinner på magiskt sätt här. Fantastiskt. Sen måste vi ju... låsa upp lite här och var för att kunna... Åh, jäklar. Han måste ju vara saker vi kan upptäcka. Som inte lillen kunde, liksom. Åh! Ja, jag hör ingen leka. Ja! Var är han? Jag vet inte. Vi kan inte gå där i alla fall. Då går vi igenom här. Det är dags att avsluta snart, men jag kör på ett tag till. För att det är ju lite såna här saker att... grinden är öppen efter att... Jaha! De är här lekar. Hej! Hej! Hej, titta, jag har stulit en kratta. nej, åh, vad såligt. Ja, titta du. Mm. Fast det var ändå inte, jag trodde hon skulle ha en sån här jättebra... Nej. Jag funderar lite på vad hon ska göra, vart hon ska. Men eftersom hon... Vi måste ju... Okej, det där är gubbens. Vi måste ju ändå undersöka lite. Se om det är mer vi kan... Där är nyckellåset! Det är den gubben har. Vänta, är han en jävla präst eller något? Eller vad är det här för hus? Titta upp. Nej, det är bara ett stort
tufft hus. Hem. Så. Hunden var där. Vi har gått här. Vi kan inte gå över den heller. Vi har någonting annat. Den... Ja, nej, vi måste ju helt klart... Den är på andra sidan, va? Japp. Ja, där är den. Vi har kratta. Ta med den. Där måste ju ändå vara lite mer vi kan göra. Undersöka. Testa. Hitta. Utforska. Här, hoppa från bron. Och så dör inte mina vänner. Du vill inte? Nej. Oh, jack. Jag slår till musen. Förlorar ju nästan tid istället för att spara. Men han då? Nej. Han gillar vi inte, nej. Nej. Titta, är det din katta jag stulit? Nej! Där inne är någonting. Grinden är... Där blir jag nyfiken på. Men nu har vi gått ett varv här ju. Kan vi palla äpplen? Nej, men vi kan förbereda. Vi kan förbereda. Det var intressant. Men vi ska nog förresten... rapa här. Säkert kan vi flytta på dem. Det är ju någonting där. Vi måste förbereda. Vi måste ta bort alla de här. Måste vi göra. Jag tänkte köra 20 sekunders avsnitt i helvete heller. Så. Vänta. Vi kommer... Jo, här. Bort med alla dem också. Så ja. Duktig. Mm. Och så den också. Whee! Vilken magisk, trevlig liten kratteluring. Så, sätter vi tillbaka den. Nu är jag ingen tjuv längre. Vänta, vad har jag gjort av paketet där? Ja, jag blir nästan av med den där. Gick vi det och håller det? Skitsamma. Bakom huset var det jag tänkte. Så, men vi måste ju ändå göra någonting mer. Sura fast eller något sådant. Ja, det. Ja, det är ju sån där. Var repet har de till draken? Och draken behöver de för att inte springa ut på vägen. Åh, nej. Jag vet. Jag vet inte vad de är. Vänta, nu vet jag. De är ju... Kan vi fråga om vi får låna repet då? Ja, men då har han ingen leka med, så kommer han att springa ut på vägen igen. Jag behöver två rep. Jag kommer inte på någon annan lösning liksom. Vi frågar. Nej. Men då ändras den också ju. Men kan vi inte gör de samma igen bara? Ja. Det enda vi kan göra då, det är att gå upp till bilen och se om det är någonting som förändras till nästa runda här. Det är ingenting annat. Vi behöver ett rep. Han har inget i sin jäkla koja. Hunden kan vi inte mörda. Vi hittar ingen här. Vi kan inte låna någonting av... In i ladan. Vänta, där hänger... Nej. Är det ett rep som hänger där? Folk skriver som en galning. Okej, vi kunde inte gå det hållet. Här. Skulle precis pausa för att springa runt, men det behöver jag inte. Men in i... Ja, vi har ju inte så mycket mer val då. Och så får vi se vad som händer. Och nu tar vi farväl av den här lilla byhålan. Bye bye love. Bye bye happiness. Hello loneliness. I think that I'm gonna cry.
think that I'm gonna die. Det är slottet där borta vill jag till. Alltså det är jäkligt mysig liten by. Det får jag hålla med om. Det är rätt kul att han ser ut som den pumpan också. Jag ska skaffa glasögon. Nu börjar jag prata om det för några avsnitt sen. Jag vet inte. Jag är ju 40 plusar nu och då blir ju den här muskulaturen kring ögonen den tappar ju efter ett tag och blir tröttare och sådant, så att det är runt efter 40 så är det väldigt många som behöver. Kan inte jag... Det är ingenting jag kan göra. Jag försöker krocka. Okej. Om jag kör så jäkla sakta det bara går. Nu är vi uppe över halvtimmen här, men... Så, lugn. Jag kan inte bromsa. Jag försöker svänga höger, men det går inte. Åh, nej. Klockan är 7. Lasten är inte surrad. Det här båda inte gott. Ja. Åh, nej. Jag har inget val heller. Fan också. Förbannelse. Ja, nej, vi ses imorgon 17:00 igen. Ta ett lugnt och ta torrdock. Adjö.